School for fun and welcome to France. Yeah, that's what I'm saying. Andreas, the land of the free. Slope, say no cue. I'm not talking about doing a series with you. Välkomna till den bästa Kupafesten ever, eller hur? Eller hur, Vivo? Eller hur? Ah, vad har du fått nu, Vivo, då? Nu har Vivo, Rakakan, Vivo. Han har fått en sån här famous Nostra drink. Det är alltså 2/3 brämpa och sen liten jävla skvätt och någon slödrick vi hittar på golvet bara. Nu kör vi, eller hur? Han ligger. Eller hur? Nu kör vi! Ja, eller hur?